Hörni, vi är tillbaka med säsongens första Vem bor här? Jag är så pirrig och jag är så taggad. Alltså nu fucking kör vi. Jag är så taggad på att få gå hem till er och rota och känna och klämma på allting. Så den första lägenheten vi nu ska besöka är mitt inne i stan. Jag vet inte hur stor den är, men jag vet att den ligger mitt i stan på en väldigt dyr gata. Och för er som inte har sett Vem bor här så tycker jag ni ska gå in och kolla på mina tidigare Vem bor här. Men det här konceptet går ut på är ju att jag går hem till okända människor och får då gissa vem det är som faktiskt bor här. Är det en tjej, är det en kille, är de singlar, är de i relation? Vad är det för typ av människa som faktiskt bor här? Det är det vi ska ta reda på nu. Och nu startar vi igång Vem bor här säsong 1. Nej, säsong 1. Nej, jag menar ju då säsong 3 kanske det blir. Men för nu. Hallå? Gud, du bor ju barn här. Gud, nu är jag så förvirrad. Varför har jag fått för mig liksom att... Alltså jag har ju liksom typ redan bestämt mig för att det var en singeltjej. Men gud, det är ju verkligen en unge som bor här. Gud, det är en liten tjej. Men gud, det är en jätteliten tjej som bor här. Men vad är det här för gossigt? Men gud, är det henne jag ska hem till? Gud. Nej, men alltså nu dör jag. Alltså nu fucking dör jag. Vad är det här för gossigt? Vad är det för storlek så att jag vet? Nej, det är Ivys storlek. Jag tar dem. Men alltså vad? Det är verkligen en liten tjej eller som bor här. Livmodern värker trots att den redan är full. Den är full av barn. Jag är så befruktad jag kan bli, men ändå värker det när jag ser det här. Vad är det här? Kolla gärna in, men akta så inga katter springer in. Då får vi inte... Åh nej, Elin, minns du när det var katter i New York? Åh fy fan. Hoppas inte ens någon obehagligt. Gud, minns du den lägenheten? Den var ju läskig alltså. Okej, här inne var det kaos. Det var verkligen kaos. Jag stänger där. För jag är också rädd att det springer in någon jävla kissekatt. Och då har vi ett problem. Men gud, så det bor katter här. Det bor en liten tjej här. Och hon verkar vara lika gammal som Ivy när jag ser det här. Då vill jag kolla kylskåpet. Oj. Vad gott. Jag ska inte äta upp. Är det en barnfamilj, då visar jag respekt. Jag fattar, man behöver sina knep hemma för att palla ibland. Då behöver du säkert Diamond. Du vet, någon eftermiddag när du hämtar på förskolan och bara... Jag är så trött. Och de här sista timmarna när man bara känner så här... Jag orkar inte mer. Då kanske Diamond räddar henne. Och då vill inte jag vara den som har tagit henne. Alltså verkligen inte. Vi fortsätter, Elin. Men det här, jag dör att det är en liten... Nej men alltså vad är det här? Men alltså va? Vart ska hon gå i sina ballerina liksom? Vilken fest ska hon på? Alltså jag får inte ihop vem det är som bor här. Jag får fan inte ihop det, för nu när jag kommer hit så är det sånt här. Och det här gamla liksom porslinet känns ju som att den här var plötsligt min mormor nu. Alltså jag tycker det är så fint, men det är så här. Jag får inte ihop vem det är som bor här längre. Alltså från en trendig pälskappa som hänger där till det här. Vem är det som bor här? Alltså va? Här är en massa barnböcker. Det verkar ju vara ett barn i ungefär Ivys ålder. Kanske lite större typ. Men that's it. Gud, vad har de? Jag vill ha lite inspiration för nya böcker till Ivy. Oj, Ivy hade älskat. Hon hade bara bä. Men nu kommer ungdomen tillbaka. Här är det Itala-glas. Oj, nu vart det ungdom igen. Nu är det pälsjackan och vinglaset. Ni måste förstå. Den här lilla pälsen, eller den här lilla liksom pälsen, den går inte ihop med den andra. Alltså kolla, den går ju ihop med den här. Men då är det som att hon är tillsammans med någon annan. Och de har inte bestämt sig för vilken stil de ska ha. Utan de var mer så här: vi gillar varandra, vi får dela på skåpet helt enkelt. Du får ta det, jag får ta det. Jag kommer inte öppna ditt för jag gillar inte dina grejer. Jag vet inte vem det är som bor här eller. Alltså det här är inget hat, absolut inte. Jag tycker såna här koppar är jättefina. Men jag får inte ihop det, för nu ska jag börja gissa vem det är som bor här. Och jag får inte ihop det, jag är jätteförvirrad just nu. Familjespel. Varför får jag plötsligt en vibe om att det är en ensamstående mamma och ett barn som bor här? Men det är också 2 piano. Om det är nu ett par som bor här så är det så här. Det är den enas och det är den andras. De vill inte dela på saker. De vill ha som skåpet och med vinglasen och kopparna. Du har ditt och jag har mitt. Du får spela på det pianot och jag spelar på det pianot. Vi är inne i badrummet. Ja, de kör fortfarande och byter blöjor på ett skötbord. Det var ambitiöst. För det är Ivy vägrar att ligga där. Men nu ska vi se. Okej. Paracetamol, sånt behövs.
Men det var väldigt många tandborstar. Hur många tandborstar behövs det, undrar jag. Okej, jag tror, om jag får utgå bara från liksom det här, så tror jag att det är då en kvinna som bor här. Sminkgrejer. Man kan använda smink som man också. Jag är inte den som är den, men nu börjar jag gissa här nu. Men är det både en kvinna och en man? Det är det som är grejen. Jag börjar nästan tro att det kanske är 2 kvinnor och en dotter, tror jag det. Om man också ska utgå från att allt är rosa typ. Om man nu får vara så. Nej, för här kommer det in i via män. Jag är inte den som är den. Ibland vill man lukta man. Jag är inte den som är den. Men nu kommer den stora frågan. Och det är toaletten. Är du redo eller? Oj vad rent. Oj gud, det var så skenande rent. Skenande också. Det är så skenande rent här. Det var faktiskt väldigt skenande rent. Men de har pottat så barnet är säkert större än vad Ivy är. Eller är de jätteambitiösa? Nej, det är säkert jätteambitiösa föräldrar som får sitt barn att ligga på skötbordet för att de har ett ordningsamt barn. Och den går på pottan, den har inte blöjor längre. De har framförallt tålamodet. Nej, de får mig känna mig som sämre föräldrar. Åh nej, jag pallar inte att bli sämre föräldrar. Åh gud. Buena Vista Social Club. Bachata Social Salsa Romantica. Jag börjar ana någonting. Eller har de bara varit typ i Spanien och köpt den. Men det kan ju också vara så att de kanske också är från Colombia när de håller på att prata salsa och sånt. Bachata. Jag vet ju att John brukar dra till med de där orden när han ska flexa lite. Vi kollar sovrummet. Åh jävlar Elin. Kattjäveln ligger där. Hej kissekatten. Åh nej men 2 jävlar också. Åh gud vad mysigt. Ja. Gud jag är så rädd nu. Jag vet inte varför jag har blivit rädd för katter. Men gud varför går den emot mig som en tiger? Gud, jag har verkligen blivit rädd för katter Elin. Och jag vet inte vad det är. Jag tror att det är efter New York. Alltså jag har ju växt upp med katter hela tiden. Men det är som att de är så oförutsägbara. Man vet inte så här, gillar du mig eller inte? Eller vad vill du ha av mig? Elin, sätter han sig och kräks nu? Jag tror det. Ja. De här var ju snälla. Alltså vi ska inte hata på de här. Det här var 2 gulliga katter. Men du vet, man vet inte först. Du vet, katter är så jävla oförutsägbara att de är jävligt läskiga också. Tills de bevisar att de är schyssta. Ja, det här var barnlådor. Det är ganska ointressant faktiskt. Jag vill ju hitta snusklådan. Om de nu har en sån. De kanske är de här föräldrarna som bara... Nej, man ligger inte när man har barn. De kanske är de. Men gud, de har liksom byggsaker här vid sängen. Vem har liksom hammare och spik vid sängen? Alltså nu börjar jag faktiskt tycka att det här är en kvinna och en man och ett barn som bor här. För det är ett barn tror jag. Men där sover barnet ja. Det är 100% så. Nej men oj, holy moly, här är det spets och grejer. Alltså jag börjar typ tycka att det är känsligare att typ rota hos någon nu för tiden än vad jag tyckte när vi spelade in det här i början Elin. Nu börjar jag känna så här, jag är inte den som är den, jag ska självklart inte rota bland era grejer. Men samtidigt är jag så nyfiken. Alltså gud jag är så nyfiken Elin. Men Elin, de kan inte ha någon snusk. Alltså det är nästan så att jag vill hämta upp personen och bara be henne, jag kommer fråga henne rakt ut, vart är de? Säg mig nu vart de är, förstår du? Här är ju mansskjortor. Någons skjortor i alla fall. Jag vill att vi slår oss ner i soffan. Alltså jag tycker att den här lägenheten var ganska svår. För att den är inte jättestor. Jag skulle tippa på att den här lägenheten är ungefär, vad tror vi Elin? 55? 60 kanske? Ja, där någonstans. Men det var väldigt mycket saker på den här ytan. Men det var mest barnsaker. Förutom skulle jag säga här inne. Där de har liksom 2 pianon på den här ändå lilla ytan. Det behöver jag fråga den här personen om. Varför finns det 2 pianon? Vet du vad jag börjar känna? Det här barnet har börjat liksom äta upp lägenheten. För att jag ser inte så mycket dem längre. Det känns som de har tappat varann. De har tappat bort vem de är. Nej, de är i det stadiet som jag också är i. Där man bara känner sig som förälder. För det är liksom kattträd, katthus, leksaker överallt. Och det enda som finns kvar av dem, det är 2 pianon. För att det är inte så mycket av dem kvar. För vart jag vänder mig så är det barn. Så kanske det är hos oss också. Fast nej, inte på samma sätt. Och det kanske är jag som är en dålig förälder snarare. Det är barn. Exakt, det är det jag säger. Vart jag än vänder mig så är det barn. Och även lådorna i sovrummet. Det var ju barn i hela garderoben där. Alltså barnet var i alla garderober. Och då kände jag bara, vart fan är ni? Vad jobbar ni med? Jag vet inte vad de jobbar med Elin. Vad är det här? Vad kan de jobba med? Kan det vara typ en musiklärare? Ja, jag lärare för hon älskar ju barn och brinner bara för barn och vill att hela lägenheten är barn. Och katter. Och spelar piano hela dagarna. På 2 ställen. och hantverkare. Oh
my god, ja! Gud, varför har du inte sagt något? Det här är så spot on. Jag är 100% säker. Och jag tror att de här är ungefär i min ålder. Eller yngre. Jag tror att de kanske är 30 typ. Ska vi ta in dem? De eller den? Jag tror ju att det här är en person jag har pratat med. Vi ropar in dem. Välkommen in! Hallå? Hallå? Vem har vi här hemma? Komsi. Åh, stort klipp! Yay! Vänta, nej men gud, nu hör jag en liten röst. Ja. Nej men gud, jag dör. Hej! Hej! Men vad är det här för liten tjej? Va? Hej! Hej! Är det Isolde? Isolde, hej Klara, Rebecka. Trevligt. Ja. Hej älskade du. Är du lika gammal som min tjej kanske? Ja, du är 14 månader. vad Vad bra med sugen. katterna. Du, alltså jag är ju livrädd. Ja, jag tänkte jag skulle skratta. Alltså du är ju Men de är livrädd. jättesnälla. Ja men alltså nej, de här var jättesnälla. Alltså jag vi fattar. var i en sån här Vem bor här i New York. Och då var det katter. Och de där katterna var så jävla obehagliga. Och efter det, Elin och jag, vi bara, katter, kul. men Men här- kom, vi går och sätter oss. Jag har så mycket frågor. Jag tänkte att det här skulle vara lite spännande liksom. Det här Alltså, är väl jag inte kan så här säga- the average hem liksom. Nej alltså du, men vet du vad jag har känt? Hur mår du? Fråga min man. Det är en man också som bor här. Okej. För att, vet du vad jag kände? När jag var inne här så var jag så här, det är ju barn överallt. Vart jag än vänder mig, det är barn. Vart är ni? Ja, men det är väl det här. Det sorgliga. Nej alltså lyssna, det är det här ja. Det är pianorna. Det här är liksom det vi har prioriterat. Och då liksom... För du vet, vart jag än vänder mig så är det barn. Det är barn, det är barn, det är barn. Ja. Du vet, i alla lådor. Vart har du dina kläder? Alltså jag har Hon har rensat tagit överallt. Ja, vi har ju inget förrådsutrymme. Så att vi bara rensar. Och sen vi har ju det förrådet, fick du se det? Ja, Det är det som var lite kaos. Ja. Jag valde att inte gå in där. För jag tänkte jag bara, om Men katterna det är går in liksom- där då måste jag lösa den här situationen. Ja, men det är ju som ett vanligt så här vindsförråd. Och vi har det här. Så det är ju väldigt smidigt. Men då blir det ännu mer kaos. För då bara liksom lassar man in. Hej guse. Men vi har ju verkligen inget bra förrådsutrymme. Så det är du som... Ja, hon har tar över allt. allt, ja. Men du, jag vet ju hur det är. Det är ett helvete. Det är ett helvete. Ni har ett barn. Och det är du och din man som bor där. Ja, Hur stor är den här lägenheten? 56. Jag sa 55. Det var faktiskt jävligt nära. Men liksom hade vi prioriterat bort det här. Ja, men vad är det här? Alltså vi jobbar ju med musik. Du visste rätt. Jag sa musiklärare. Du bara nej. Ja men det stämmer lite. Om du såg min cello som låg där uppe. Hur har vi missat en cello? Ja men den låg liksom, jag la upp den på den här spegelgarderoben. Men va? Så jag är cellist i grund och botten. Men gud! spelar så här. Nej! I orkestrar och sådär. Men sen min man, han är organist. Det är det som finns Organist. i kyrkorna. De har Ja, det där är inte ett jätteinstrument. piano nej. Nej, det där är piano. Så Åh, det är därför vi herregud. måste ha liksom en av varje. Så nördiga är vi. Men vänta lite nu. Så han sitter här och spelar orgel. Ja, och grejen, Var är han nu? han spelar på dop. Så det är han Kan som du spela på orgel? Ja, det kan jag. Men kan inte du spela lite? Alltså, jag Men vad vågar- tycker era grannar om det här? Alltså, de typ Brukar de har banka i inte- taket liksom? Alltså de har bara de där grannarna. För de har inte när vi spelar. Nähä. Men så spelar inte så mycket hemma. Men grejen är att vi går ju en utbildning nu och ska också bli organist. Men Det här är det sjukaste. det är liksom inte vanligt. Alltså man brukar bara spela ett instrument. Men du jobbar som cellist. Ja, frilansar. Men så jobbar jag också som barnkörledare just nu. Ja, vad kul! Ja, så det är jättekul. Men vänta, förlåt mig. Jag tycker ändå vi har varit väldigt nära Elin. Vi sa så här. Hon gillar barn. Inte på han är så långt bort. Men vi sa att hon gillar barn, därför är hon lärare. För barnet är överallt. Ja. Och det är musik, för det är 2 pianon på ändå den här liksom, ytan. Jag trodde ju det här var 2 pianon, men det är ju en orgel, givetvis. Såklart, givetvis. Det är okej. Men vi kanske inte hade gissat på körled, eller barnkörledare. barnkörledare. Det är ju nästan som en musiklärare då. Man jobbar med musik och man jobbar med yngre människor än en själv. Det är ändå nära. Det är ganska nära, det får man ändå ge mig. Men vet du vad vi sa om din man? Nej. Hantverkare. Vet du Det, är varför? så, det har varit kul om han varit här för det hade bara okej, inte hantverkare. Nej men vänta, alltså, vet du varför? För att när vi kollar i lådorna vid sängen, Aha. då är det bara massa hammare, spik. Jag var så här, hur har de plats för det här i sitt sovrum? Nej men det är väl för att vi ska lära oss att typ sätta upp tavlor och sånt som... Ja men sånt kan man ju inte. Nej. Men du, hur gammal är du? Jag är 27. Det är jag. Jag är 97. Fan vad ung du är. Alltså ja. Och din kille? Han är ännu yngre. Alltså han är, vad är han, 98? Men va? Alltså han är, jag tror att han är 25. Du bara, jag är inte säker. Jag tror han heter Johan. Han fyller år i december.
Så att han är okej, 25. okej. Så han var ju typ 23 tror jag när hon Oh var. my Alltså det var god. helt sjukt. Hur länge har ni varit ihop? 3 år. Och så fick ni barn då efter 1,5 typ. Ja, jag blev Så ni var också ändå ganska snabba. Ja. Och så gifte vi oss i sommar. Oj! Men gud, har ni hunnit med det också? Gud, men- du stressar mig jättemycket. Nej, men... Jo men du är så vuxen jämfört med mig. Alltså, så här, Va? jag vill också ha en Ja, okej. orgel hemma. Och jag vill också gifta mig. Först sa jag så här, de är nog i min ålder. Och sen bara, det är de ju verkligen. Alltså du är ju alltså 7 år yngre än mig. Men du ser ju typ 7 år yngre än jag. Nej, det skulle jag inte säga. Men 7 år yngre än mig och din kille är alltså 8 år yngre. Du är ju alltså som John. Och han är ju liksom färdig, alltså han jobbar ju liksom. Men vem fan är färdig när man är född 98? Ja, det är helt sjukt. Men det är ju helt jävla Jag bara sinnessjukt. pluggar. Alltså, nu har jag pluggat i 8 år tror jag. Pluggar man 8 år för att komma Men jag har in? pluggat 5 år med cellon på musikhögskolan. Och 5 nu år? går jag 3:e året. Men är det en högskola då? Ja. Ja. Men man tänker ju inte det med musik för det låter så flummigt. Ja, för jag tänker ju att man går till en lärare. För när jag pluggade flöjt, jag spelade ju flöjt när jag var liten. Du gick ju på torsdagar till en som lärde Men mig det att var spela på flöjt. kulturskola och inte på musikhögskolan, eller? Men okej, och det är bara för man ska sen jobba med musik, då måste man sen ha gjort det på högskolan såklart. Ja. Men vadå om jag har lärt mig flöjt en dag när jag var liten? Ja men grejen är det är det som är så himla rättvist. Att så här, om du är jättebra då kan du bara vinna en provspelning. Men, alltså, det Men du krävs gick i ju. 5 år alltså. Vad har du gjort som cellist? Alltså, vad har Alltså frilans, att man spelar i kvartett och... du har inte varit med på de här, du vet, vad fan heter de här som jag har varit på Elin? Candlelight. Jag fick faktiskt ifrån men jag hoppade av det. Va? Varför det? Nej, men jag hade så mycket i mitt liv då jag kände att jag måste liksom... För det är så fucking imponerande tycker jag när de sitter där och får hela, alltså det är sån maffig, pampig musik typ. Och speciellt i en sån här typ kyrka och sånt. Ja, det vill jag på Erik Eriksson. Ja, det är men så ju fint. fantastiskt. Gud, det borde du göra, det är så fint. Ja, men det var liksom när jag skulle börja den här utbildningen och den är så extremt, alltså det är typ som att gå en advokatutbildning för det är så, alltså man... Men va? Ja, för att man har 4 instrument, man har sång, piano, orgel och kördirigering. Du har privata lektioner i allt så du måste prestera typ varje vecka. Och så har du liksom, gemensamma lektioner, sen har du seminarium. Alltså, Men det måste ju vara jättekul att få jobba med ditt intresse. men det är därför jag går den här kyrkomusikutbildningen nu, för att det är för roligt med musik. Men det måste ju vara din dröm. Alltså så här, för att tänka själv typ så här, det är ju som typ som en fotbollsspelare som vill spela fotboll. Alltså du får ju göra det du verkligen tycker är det roligaste. Vad tycker jag är det roligaste? Jag försökte tänka. Jag sjunger ju också klassiskt. Men fy fan. Så då har vi konserter och så, och det är ju en riktig lyx. Men gud! Så då jobbar man ju verkligen tillsammans. Kommer ni vilja lära henne? Jag liksom har förväntningar att hon kommer bli typ fotbollsspelare. Aha. Nej, men bara för att det liksom inte ska, att jag ska ha några förväntningar. Nej. Sen vore det ju väldigt konstigt om inte hon är... Hon kommer ju komma från ett hem Ja. där det är musik Men deluxe. min mardröm vore ju liksom om man skulle alltså pressa på. Ja, För det är ju verkligen... det vill man ju inte. Alltså, Bara för att ni gör det liksom. nej. Nej. Utan det ska ju vara kul. Hej. Men sen är det svårt för liksom, man måste ju öva. Alltså som att Jag göra vet. läxor i skolan. Jag vet. Och det är det som, där kommer det bli hur... Då måste det finnas ett intresse själv. Ja. Vad säger du? Vad säger du? inte klarade med sig Ivy så ni kunde leka. Ja, varför har ni inte sagt något? Men kortfattat då. 56 kvadrat. Du jobbar som cellist eller pluggar då. Men ska... Ja, men liksom allround. Musiker Allround. kan man säga. Ja. Cellist och musiker. Ja, körledare. Det ska vi inte glömma. Nej, det ska vi inte glömma. För hur Ivy kan bara sjunga sen. Men är det för barn? Ja. För vilken ålder? Alltså nu har jag 1, 2 och 3, vad är man då? 7, 7, 8, 8, 9, 9. 10. I Katarina församling. Men jag har bara vikariat. Men jag kommer bara jobba nu på Lidingö församling. Oj, vad kul! Och där kommer vi ha gosskör och massa. Oj, vad kul! Ja, så att, Ja, men det ska vi inte glömma. Ja. Vi ska inte bara fokusera på cellisten. I Katarina finns det faktiskt barn från 3 år sedan. Så det är bara att ställa Ivy i kö. Ja, det är bara... Ah! Men jag måste dock fråga en grej. Jag hittar ju inget snusk i lådorna. Nej. Du bara, nej, vi gör inget sånt. Nej, det här är Guds gåva. Men vadå, har ni sex fortfarande? Ja, men det får man inte säga. Heter det organist? Organist. Ja, hon ska organisera nu. Hon har så mycket att göra så vi måste avsluta nu. För att nu har vi så himla mycket att göra. Med det sagt så säger vi tack för att ni har kollat och tack för att vi fick komma hem hit. Ja, tack för att ni kom. Och ja, det var allt för den här Vem bor här? Vi ses nästa vecka.